Är du redo för ett nytt äventyr i sommar ute på Laxön? Det har blivit dags för teatersällskapet Hallarnas egna tolkning av klassikern Peter Pan. Ett äventyr för hela familjen, fyllt med spänning, mod och med musik och dans. Vi får träffa alla de oförglömliga karaktärerna, som den modige Peter Pan, Tingeling, och den hemske kapten Krok med sina pirater. Och många fler i landet ingenstans. Det kommer bli oförglömliga sommarkvällar där allt är möjligt. Är du redo för Peter Pan? Äventyret börjar på Laxön. Premiär den 16 juni. Biljetter ute nu på Ticketmaster och Turistbyrån i Halmstad.